Trots fast en gång när det var trång, men långt han gått och hörde sig en mäktig sång. Så jag smär fram och frågar, vad är det som är på gång? Jo, om du lyfter ut din blick bort mot kullen mitt i byn, ser du ett gammalt hus som alltid sträckt sig emot skyn. Men barnen leker ändå i solen. 2 miljoner människor har dött i covid-19. Men de allra flesta människorna ställer nu sitt hopp till vaccin och till sin tro. Mitt i världen står ett kors. Det ställdes där en gång. Inte på Golgata, utan efter uppståndelsen ställdes det ett kors mitt i världen. Det är ett öppet kors. Det är tomt. Därför att han som var där, han går mitt ibland oss. Och han ropar på vårt inre. Och vill ha svar. Han ropar med den gode herdens röst. Han går bland berg och dal, som det heter i en sång som jag. Han går också mitt ibland oss i vår tvekan över allt det här med kyrkan och där vi skulle vara nu 110 ungefär. Men här inne så är vi fullt hus. I tro på vad vi gör. Vi ska nu sjunga de 2 första verserna av psalmen. Thank you.
som lät din son ge sitt liv för oss, för att sen uppstå. Låt honom vara vår herde och leda oss genom kamp och fara till vila, glädje och evigt liv. I Kristi den uppståndens namn. Amen. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Johannes. Sannerligen, jag säger er, den som inte går in i fårfållan genom grinden utan klättrar in på ett annat ställe, han är en tjuv och en rövare. Men den som går in genom grinden är fårens herde. För honom öppnar grindvakten och fåren hör hans röst. Och han ropar på sina får med deras namn och för ut dem. När han har släppt ut sina får går han före dem och fåren följer honom därför att de känner igen hans röst. Men en främling följer dem inte utan springer ifrån honom därför att de inte känner igen främmande röster. Denna bild använde Jesus när han talade till dem, men de förstod inte vad han menade. Sen sa Jesus, sannerligen jag säger er, jag är grinden till fåren. Alla som har kommit före mig är tjuvar och rövare, men fåren har inte lyssnat till dem. Jag är grinden. Den som går in genom mig ska bli räddad. Han ska gå in och han ska gå ut och han ska finna bete. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att de ska ha liv och liv i överflöd. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Yeah.
En närvaro som var det. Närvaron som gör att vi orkar se på nyheterna. Vilka människor räknar Jesus som sina får? Är det vi som är här i Eslövs kyrka? Eller är det helt andra jordvandrare? Det är ganska viktigt eftersom han lovar att hans får ska få evigt liv och de ska aldrig någonsin gå under. Militärpastorn som välsignar det svenska elitförbandet, är det ett av fåren? Den kristna böden i USA som trycker på knappen till giftkranen, är han ett Guds får? Det sköts en kille eller man i Stockholm igen nu i natt. De kriminella gängen, eller vanliga Svensson, är det Guds får? Är det de snälla och rara människorna som är Guds får? Vem vet vem som är snäll och rar? Vi vet däremot säkert att den snälle gömmer också på elakhet och den elake bär ett barn i sitt hjärta. Svaret är alltså att ingen vet mer än Jesus själv eller Gud som är kärleken och livet. Jesus säger att hans får känner igen hans röst. Vi kan alltså inte räkna ut vem som tillhör fårajorden. Men vi vet att Jesus vet och vi tror att den som följer herden är en del av jorden. Däremot vet vi inte vad Jesus vet och inte heller vet vi vilken Jesus någon säger sig följa. Det finns ju lika många Jesusar som det finns uttolkare av bibelorden. Hur ska vi då förhålla oss till detta? Det vi kan vara säkra på är att kärlekens gärningar kommer från den goda källan. Fåren känner igen de goda gärningarna och liksom dras till dem. Men det gör inte fåren till goda får för det. Vi får lämna vårt behov av att veta och att göra så gott vi kan efter vår förmåga. Sen skapelsens gryning så bär vi alla på en skada som gör att vi aldrig får veta vad som är helt sant förrän den dagen då vi står inför vår skapare. Något annat som vi säkert kan veta är att tron inte har gränser utan gäller hela livet. Ni har alla hört, och vi hör ofta på TV och så, tro får man göra i kyrkan. Det kan man sagt på skoj eller allvar. Ingenting kan vara mer fel, för tron på herden och en levande Gud handlar om allting i livet. Då finns inga fack där Gud inte finns, inga gömställen. Om vi kan vila i den tron kan vi förstå mer och vi kan ställa oss inför den som känner oss. Det står ju i texten att han kände sina får. Trygga i förvissning om att inget finns att gömma. Allt är känt. På alla begravningar så läser jag en enda bibeltext. Hanna? Ja, minns inte det. Ur Psaltaren 139.
som handlar om att Gud känner oss. Guds djupsinniga tanke med detta att vi är kända, tror jag, vill förmå oss att lära oss tillitens mysterium. Det är bland det svåraste som finns, tycker jag själv, efter ett liv. Tillit för den som för oss över gröna ängar, men också genom dödsskuggans dal. Ur djupet i tilliten kommer lyssnandet, tror jag, efter herdens röst. Det är kärlekens och livets innersta röst. Och vi måste lyssna för egen del. Vi kan inte låta någon annan lyssna åt oss. Vi kan däremot lyssna till vad någon annan har lyssnat fram. Som just nu, när du lyssnar på mig, så försöker jag med detta. Men du kan inte veta om jag har lyssnat rätt. Det måste mina handlingar visa först. Är mina handlingar goda, då kan vi mötas i det goda. Jag vet inte om jag är ett får. Men jag gör så gott jag kan och lyssnar så mycket jag kan till herdens röst i mitt liv. Men själv skulle jag aldrig någonsin inför domen ställa mig bland fåren. Jag känner nämligen också mina mörka sidor, men litar på försoningen att den ska räcka också för mig. I Matteus, bara där, hittar vi berättelsen om Jesus som domaren och bilden av fåren och getterna. Ni kommer ihåg, fåren och getterna. Det finns inga får eller getter. Det har jag aldrig trott. En ordlek säger vad jag tror. Lite engelska. Får. Get. Får. Get. Får. Get. För. Låt. Smart, va? Den som känner sig själv alltså hamnar alltid och till slut i ett forget, en får och en get. Förlåt mig, du gode herde. Sök mig bland de borttappade. Bär mig i din famn så som du har lovat, så som sången handlar om. Det är min tro. I förlåtet bäddar jag in den här tilliten så att jag kan gå ut och försöka vara lärjunge efter min förmåga. Jag vill söka det i dig så att vi tillsammans kan lyssna fram hur Guds rike ser ut, så att vi bygger åt rätt håll. I övrigt får vi förlita oss på att herden söker oss. Jesus säger i vår text, jag är grinden. Han har förmågan att öppna, säger han. Han kan ge tillgång att erbjuda ny och frodig betesmark. Han är grinden. Det betyder också att han är genomgången till livet. Och nu ska jag säga något som inte står här, men som är teologiskt otroligt viktigt att minnas. Vad gör herden mer än att passa fåren? Jo, när fåren och lammen har vuxit till, så lämnar han
fåren eller lammen till slakt. Det är viktigt att tänka på teologiskt inför vad jag sa förut med domen. Men det är en helt annan predikan. Slutligen. Du har själv, liksom jag, ett eget förhållande till den gode herden. Lycka till med det lyssnandet och vad du uppfattar som riktigt inför Guds ansikte och inför den dagen då Gud ska bli allt i alla. Amen. He's got the whole world in his hand.
Låt oss stå upp och stämma in i kyrkans bestämmande bekännelse. Vi tror på Gud, Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Psalmen 7:6-9. Thank you.
levande Kristus, får och get, forget, förlåt. Vi ber tillsammans. Jag bekänner inför dig, helige och rättfärdige Gud, att jag har syndat med tankar, ord och gärningar. Jag har inte älskat dig över allting, inte min nästa som mig själv. Genom min synd är jag skyldig till mer ont än jag själv förstår och har del i världens bortvändhet från dig. Därför ber jag om hjälp att se och bryta med mina synder. Förlåt mig för Jesu Kristi skull. Och vi tar alla emot förlåtelse enligt ditt löfte, Kristus. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Kärlekens Gud, vi är inför dig, gode herde, och ber för oss själva och för våra liv
med allt vad de rymmer. Vi ber för dem som står oss nära i glädje och kärlek, men också för de relationer som gör oss trötta och tomma. Vi ser vår värld, det som är helt och underbart och det som är tveksamt och trasigt. Och vi ber om din hjälp att se din närvaro genom tilliten. Foga våra delar till din helhet. Möt oss innanför orden, nära våra hjärtslag. I vår församling har följande barn döpts. Enya Bokander och Jamie Göransson. Och följande medlemmar av vår församling har avlidit, nämligen Stig Andersson i en ålder av 89 år, 3 månader och 17 dagar. Och Christer Bengtsson i en ålder av 75 år, 8 månader och 4 dagar. Och Helga Nilsson i en ålder av 74 år, 8 månader och 17 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Amen. Vi sjunger salmen 393. Thank you.
Kärlekens Gud, livets Gud, du som skapar himmel och jord och skapar oss människor till din avbild. Du som ger oss uppdraget att förvalta denna värld. Vi tackar dig för att du förnyar oss ständigt genom förlåtelsen. Vi tackar dig för Jesus från Nasaret, den gode herden. För att han visar vad det är att leva som din avbild. Vi tackar dig för din andes vind som sveper genom våra liv och som vill uppfylla världen. Vi ber dig att du med din ande helgar detta bröd och vin så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade brödet och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium. Kristus har dött. Kristus är uppstånden. Kristus ska komma åter. Så ber vi den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Jesus Kristus. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Just nu kryper en humla här. Jag vill bara att ni ska observera det, för det ser jag som ett tecken. Välkomna fram. Det finns också ljus på tändan. Thank you.
Jesus Kristus, du gode herde, tack för att du möter oss i bröd och i vin. Tack för att du är med oss idag och alla dagar. Tack för att vi kan ge, om vi vill, din kärlek vidare. Amen.
Psalmen 768. Vi får sjunga den två gånger i alla fall. Minst. Öppna så ditt hjärta och ta emot välsignelsen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.
the rain, saying keep the life straight ahead. Now I wonder, always be with you, she gently said. But God is always the answer when we stand. So keep fortsatt söndag. Ha det så bra. Tack så mycket.